Lektion 1. Utforska alternativ. Jag undersöker olika alternativ för mitt kommande projekt. Det är unikt. Vilken typ av alternativ överväger du? Jag tittar på olika teman och material för designen. Det låter intressant. Fortsätt utforska tills du hittar rätt passform. Ja, jag tycker att det är bra att ha specifika deadlines för varje uppgift. Det är en smart strategi. Det håller dig fokuserad och motiverad. Exakt. Det hjälper mig att hantera min tid effektivt. Låt oss brainstorma tillsammans om du behöver fler idéer. Jag skulle älska det. 2 huvuden är bättre än 1. Lektion 2. Hantera ångest. Slutligen, fokusera på djupandningstekniker för att lugna ner dig när du är stressad. Det är ett bra förslag. Jag glömmer ofta att andas djupt. Det hjälper verkligen att centrera dina tankar och minska ångest. Jag ska definitivt försöka införliva det i min rutin. Har du använt någon annan avslappningsteknik? Ja, jag yogar ibland, vilket också hjälper mig att varva ner. Yoga är utmärkt för både kropp och själ. Absolut. Låt oss planera ett yogapass tillsammans snart. Det låter perfekt. Det kommer att vara ett bra sätt att koppla av och ansluta. Lektion 3. Ställa in deadlines. Ja, jag tycker att det är bra att ha specifika deadlines för varje uppgift. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det håller dig på rätt spår och ansvarig. Exakt. Utan deadlines tenderar jag att skjuta upp. Jag kan relatera. Att ha en tidslinje motiverar mig verkligen att få saker gjorda. Vilka strategier använder du för att hantera din tid effektivt? Jag gillar att skapa en daglig att göra-lista och prioritera uppgifter. Det är en bra idé. Jag borde börja göra det också. Det hjälper verkligen att rensa ditt sinne och fokusera på det som är viktigt. Låt oss hjälpa varandra att hålla ordning och hålla schemat. Lektion 4. Insamling av information. Ja, jag har gjort min forskning och samlat all relevant information. Det är fantastiskt. Det är viktigt att vara väl förberedd. Jag ville vara säker på att jag hade allt innan jag fattade beslut. Smart drag. Vilka källor tyckte du var mest användbara? Jag använde välrenommerade webbplatser och några akademiska artiklar. Stor. De kan ge solida insikter och data. Ja, jag känner mig mer säker nu när jag har all denna information. Det är nyckeln. Kunskap ger oss möjlighet att göra bättre val. Låt oss diskutera vad jag hittade. Jag vill gärna höra dina tankar. Lektion 5. Fotografering som hobby. Du är ganska kreativ. Varför tar du inte en chans att fotografera? Det är en bra idé. Jag har alltid velat utforska det mer. Det är roligt att fånga ögonblick och uttrycka sig genom bilder. Absolut. Dessutom låter den dig se världen i ett annat ljus. Har du funderat på vilken typ av fotografering du skulle vilja prova?
Jag är intresserad av natur och porträttfotografering. Det är båda vackra ämnen. Låt oss planera en fotopromenad tillsammans. Jag skulle älska det. Det kommer att vara ett bra sätt att träna på. Ja, och vi kan dela våra favoritbilder efteråt. Lektion 6. Transitkort. För betalning kan du använda ett transitkort. Var kan jag få tag i ett av dessa transitkort? Du kan vanligtvis hitta dem på tågstationer eller närbutiker. Det är bekvämt. Det sparar tid när du använder kollektivtrafiken. Exakt. Dessutom erbjuder de ofta rabatter på priser. Det är en bonus. Jag kommer definitivt att leta efter den innan min resa. Det kommer att göra dina resor så mycket smidigare. Jag är glad att utforska med kortet. Det låter så lätt. Låt oss planera våra resvägar tillsammans när du har fått kortet. Lektion 7. Taxi vs Skyttle. Hej. Tar du taxi från flygplatsen? Nej, jag föredrar skytteln. Det är billigare och bekvämare. Det är ett smart val. Hur ofta går skyttlarna? De kommer var 15:e minut, så du behöver inte vänta länge. Perfekt. Det är trevligt att ha tillförlitliga alternativ tillgängliga. Ja, och det ger dig tid att koppla av innan du når din destination. Jag kommer definitivt att överväga det för min nästa resa. Du borde. Det är ett problemfritt sätt att resa. Låt oss fortsätta dela restips. De är så hjälpsamma. Lektion 8. Att gå på gymmet. Hej, har du varit på gymmet på sistone? Ja, det har jag. Jag har påbörjat en ny hälso- och träningsrutin. Det är häftigt. Vilken typ av träning gör du nu? Jag fokuserar på styrketräning och några konditionspass. Fantastisk kombination. Styrketräning är så bra. Helt klart. Jag känner mig starkare och mer energifylld för varje dag. Det är fantastiskt. Hur ofta går du till gymmet? Jag försöker gå minst 4 gånger i veckan. Imponerande. Låt oss motivera varandra att vara konsekventa. Lektion 9. Måltidsalternativ. Jag hörde att de har olika alternativ som kyckling eller pasta. Ja, det stämmer. Det är trevligt att ha val när man äter ute. Vilken brukar du föredra? Jag tenderar att luta mig mot pasta. Det finns bara så många läckra varianter. Jag håller med. Pasta kan vara riktigt tröstande. Hur är det med dig? Har du någon favoriträtt? Jag älskar kycklingparmesan. Det är en klassiker. Det låter läckert. Vi borde försöka göra det tillsammans någon gång. Ja. Att laga mat tillsammans skulle vara väldigt roligt. Lektion 10. Sidorder. Visst, jag ska hämta det åt dig. Kan man också be om en sida av pommes frites? Absolut.
Pommes frites passar perfekt till nästan allt. Det gör de verkligen. Vilken typ av pommes gillar du bäst? Jag älskar krispiga, gyllene pommes frites. Speciellt med lite vitlökskrydda. Det låter läckert. Jag föredrar sötpotatisfrites. De är också jättebra. De har en så unik smak. Ja, och de är lite hälsosammare, vilket är en bonus. Låt oss se till att få båda sorterna nästa gång. Lektion 11. Utforska landsbygden. Jag planerar att gå någonstans för att koppla av. Det låter härligt. Var funderar du på att utforska? Jag tänkte utforska landsbygden. Det var ett tag sedan jag gjorde det. Landsbygden är så fridfull. Jag älskar den friska luften och öppna ytor. Exakt. Det är en perfekt flykt från stadens liv. Är det några specifika platser du har i åtanke? Jag skulle älska att besöka de böljande kullarna och kanske vandra. Det låter fantastiskt. Jag kan gå med dig om du vill. Jag skulle älska det. Det blir roligare med sällskap. Lektion 12. Lokal sportbutik. Jag brukar gå till en lokal sportaffär. Det är en bra idé. De har ofta ett brett urval av utrustning. Ja. Det är bekvämt att hitta allt jag behöver på ett ställe. Vilken typ av sportutrustning brukar du leta efter? Jag letar främst efter löparskor och träningskläder. Det är väsentliga. Bekväma skor gör stor skillnad. Absolut. Har du någon favoritsportbutik? Jag gillar den i centrum. De har bra kundservice. Låt oss kolla upp det tillsammans någon gång. Lektion 13. Utflykter i varmt väder. Jag hoppas verkligen på varmt väder i sommar. Kanske skulle en tropisk destination vara perfekt för dig. Det låter fantastiskt. Vad sägs om Karibien? Det finns många vackra öar att välja mellan. Exakt. Var och en har sin egen unika charm. Har du en specifik ö i åtanke? Jag har funderat på att besöka Jamaica eller Bahamas. Båda är fantastiska val. Du kommer att ha det bra. Låt oss börja planera denna semester tillsammans. Lektion 14. Matlagning med kryddor. Jag älskar att använda kryddor som vitlökspulver och oregano i min matlagning. Det låter läckert. Dessa kryddor förhöjer verkligen smakerna. Det gör det. Vilken är din favoritkrydda att använda? Jag tycker verkligen om att använda spiskummin. Det ger en sådan varm smak. Bra val. Vilka rätter gör du helst med den? Jag använder det ofta i grytor och curryrätter. Mums. Vilken är nästa rätt du vill prova? Jag funderar på att göra en smakrik kycklingcurry snart. Det låter fantastiskt. Jag vill gärna följa med på en provsmakning.
Lektion 15. Gymfaciliteter. Jag hörde att det finns faciliteter tillgängliga för gäster att använda i gymmet. Det är bekvämt. Finns det en klädkod för att använda gymmet? Jag tror att det är ganska avslappnat. Bara ha på dig bekväma träningskläder. Perfekt. Jag gillar att bära något som gör att jag kan röra mig fritt. Exakt. Vilken typ av träning föredrar du vanligtvis? Jag tycker om en blandning av konditionsträning och styrketräning. Det håller saker intressanta. Bra val. Jag gillar att göra lite yoga för att balansera det. Yoga är utmärkt för flexibilitet och avslappning. Låt oss planera ett gympass tillsammans. Det ska bli kul. Lektion 16. Utforska alternativ. Gå vidare och dra nytta av dessa alternativ. Ja, de kan verkligen förbättra vår upplevelse. Om du har tid, överväg att köpa några lokala snacks att prova. Det låter som en bra idé. Att utforska lokala smaker är alltid roligt. Exakt. Jag älskar att upptäcka ny mat när jag reser. Jag också. Har du några specifika mellanmål i åtanke? Jag har hört att chips och dips är ett måste testa. Ja, och glöm inte det lokala godiset. De kan vara härliga. Låt oss se till att ta några innan vi åker. Lektion 17. Komma igång med målning. Behöver du en pensel? Visst, jag hjälper dig gärna att komma igång med att måla. Det skulle vara jättebra. Jag är sugen på att prova något nytt. Vi kan till och med gå och handla förnödenheter tillsammans. Jag skulle älska det. Det ska bli kul att välja färger och material. Ja. Låt oss få allt vi behöver för att skapa en fantastisk pjäs. Jag kan inte vänta på att se hur det blir. Det kommer att bli en fantastisk upplevelse och vi kan lära av varandra. Absolut. Låt oss göra det till en kreativ dag. Lektion 18. Traditionella souvenirer. Jag hittade ett vackert föremål som har en traditionell design. Det ser vackert ut. Vad är det? Det är en handgjord vas som speglar den lokala kulturen. Det låter som en perfekt souvenir. Köpte du den? Ja, jag kunde inte motstå. Det kommer att påminna mig om denna resa. Vilket bra val. Det är alltid trevligt att få med sig något vettigt hem. Exakt. Det ger en personlig touch till heminredningen. Låt oss fortsätta leta efter fler unika föremål. Jag vill också hitta en. Definitivt. Ju fler minnen, desto bättre. Lektion 19. Street food culture. Det är jättebra. Är det vanligt att äta gatumat till frukost? Ja, på många ställen är gatumat populärt till såväl frukost som lunch. Det är intressant. Vilken typ av rätter brukar folk ha? Du hittar saker som risrullar eller salta pannkakor.
De låter läckra. Jag skulle gärna prova dem. De är vanligtvis färska och fyllda med smak. Jag kan inte vänta med att få uppleva det. Låt oss se till att prova några. Absolut. Street food är en höjdpunkt för mig att resa. Samma här. Det är ett så roligt sätt att smaka på lokal kultur. Lektion 20. Kanadensiska universitet. Visste du att det finns ett 50-tal kanadensiska universitet? Ja, jag hörde att de står ensamma som 4-åriga examensbeviljande institutioner. Det är imponerande. Det visar hur dedikerade de är till utbildning. Absolut. Varje universitet har sina egna unika program och styrkor. Har du ett favorituniversitet eller ett du beundrar? Jag gillar verkligen University of Toronto. Den har ett bra rykte. Det är ett gediget val. Deras forskningsprogram är förstklassiga. Ja, och de lockar studenter från hela världen. Låt oss utforska mer om dessa universitet tillsammans. Lektion 21. Lär dig av skillnader. Det är intressant hur intressen kan föra människor samman. Ja, även om de gillar olika saker kan de bli vänner. Absolut. Man kan lära sig mycket av någon med olika perspektiv. Exakt. Det breddar vår förståelse av världen. Har du fått vänner med olika intressen tidigare? Ja, jag har en vän som är intresserad av fotografering och jag älskar att lära mig av henne. Det är jättebra. Jag tror att dela hobbyer kan stärka vänskapen. Definitivt. Låt oss fortsätta utforska nya intressen tillsammans. Ja, det gör livet mer spännande och berikande. Lektion 22. Pittoreska byar. Håller med. Vi kan också besöka pittoreska byar och njuta av traditionella engelska pubar. Det låter som en perfekt plan. Jag älskar att utforska lokal kultur. Ja. Charmen med dessa byar är svår att motstå. Och pubarna har ofta en så mysig atmosfär. Exakt. Det är ett bra sätt att koppla av efter en dag av utforskande. Har du några specifika byar i åtanke? Jag har hört bra saker om Cotswolds. Landskapet är fantastiskt. Det är ett fantastiskt val. Låt oss inkludera det i vår resplan. Ja. Jag kan inte vänta med att uppleva den lokala gästfriheten och maten. Lektion 23. Köksmaterial. Jag hittade lådan under diskbänken perfekt för förvaring av köksartiklar. Det är bekvämt. Jag glömde ta med mig, så det är bra att ha ett utrymme här. Ja, det håller allt organiserat och inom räckhåll när du lagar mat. Exakt. Det gör mig galen när saker är utspridda. Har du funderat på att lägga till några extra lagringslösningar? Jag tänkte skaffa några behållare för kryddor och redskap. Det är en smart idé. Det hjälper till att hålla ordning och reda.
Låt oss göra en lista över vad vi behöver nästa gång vi ska shoppa. Bra plan. Jag ser fram emot att skapa ett funktionellt kök. Lektion 24. Historiska konflikter. Fredligt vid denna tid rådde konflikt mellan nybyggarna och indianerna om land. Ja, det är en komplex del av historien som formade relationer. Absolut. Att förstå denna dynamik är avgörande för lärande. Vilka tror du var de främsta orsakerna till dessa konflikter? Markägande och tillgång till resurser var viktiga faktorer. Det är vettigt. Det leder ofta till missförstånd och spänningar. Ja, och det är viktigt att inse effekterna på båda sidor. Definitivt. Vi borde fortsätta diskutera dessa historiska händelser. Att förstå historien hjälper oss att navigera i vår nutid bättre. Lektion 25. Essential Gear. När du vandrar är det viktigt att ha utrustning som rejäla skor och en ryggsäck. Ja, det är jättebra. Det gör hela skillnaden i komfort och säkerhet. Jag tror också att det är viktigt att ta med mycket vatten. Absolut. Att hålla sig hydrerad är nyckeln, särskilt på längre vandringar. Har du funderat på vad mer du ska packa till vår resa? Jag kommer att se till att ha med snacks och ett första hjälpen-kit. Bra tänkt. Låt oss dubbelkolla vår utrustning innan vi går. Definitivt. Jag vill vara helt förberedd på vårt äventyr. Jag ser fram emot att ge dig ut på spåren. Lektion 26. Utforska i din egen takt. Att ha friheten att utforska i din egen takt är så uppfriskande. Absolut. Det låter dig njuta av upplevelsen fullt ut. Dessutom hjälper det dig att absorbera allt omkring dig. Ja, och det tar bort pressen av att rusa. Exakt. Det gör det också roligare att resa. Jag älskar att kunna stanna och fota när jag vill. Jag också. Att fånga minnen är en så stor del av resor. Låt oss se till att planera resor som tillåter denna frihet. Ja, jag ser fram emot vårt nästa äventyr. Lektion 27. Städtips. Det gör det så enkelt att städa efter matlagning. Det är ett bra förslag. Jag måste implementera det. Ja, att ha ett snyggt kök gör matlagningen ännu roligare. Absolut. Jag gillar att ha en ren arbetsyta när jag lagar mat. Det hjälper med fokus och kreativitet. Ja. Låt oss dela med oss av fler tips för att hålla ordning på våra kök. Definitivt. Jag älskar att lära mig nya hacks för effektivitet. Jag också. Låt oss göra matlagningen till en rolig och enkel upplevelse. Jag är glad att testa dessa idéer tillsammans. Lektion 28. Det viktigaste i köket. Lådan under diskbänken är perfekt för förvaring av städmaterial. Det är bekvämt. Jag glömde ta med mig, så jag använder bara det som finns här.
Inga problem. Det är alltid bra att ha en avsedd plats för dessa föremål. Absolut. Det håller allt organiserat och lätt att hitta. Har du funderat på vad vi mer kan behöva i köket? Jag tycker att vi ska fylla på med diskmedel och svampar. Bra idé. Låt oss göra en lista så att vi inte glömmer något. Ja, på så sätt kan vi ha allt klart för matlagning. Jag ser fram emot att börja äta lite tillsammans. Lektion 29. Väntar på betalning. Inga problem. Jag kan vänta. Här är din faktura. Det kommer till 180. Tack. Jag uppskattar ditt tålamod. Naturligtvis. Att vänta är inga problem alls. Jag vill bara försäkra mig om att allt är ordentligt fixat. Det är viktigt. Det håller saker klart och organiserat. Ja, och jag ska se till att tipsa bra för bra service. Det är en fin gest. Det visar uppskattning för deras arbete. Absolut. Låt oss njuta av vår måltid när allt är klart. Jag kan inte vänta med att gräva i. Lektion 30. Lokala möten. Ja, jag hade några underbara möten med lokalbefolkningen under min resa. Det är fantastiskt att höra. Bodde du hos en lokal familj? Ja, jag bodde hos en lokal familj och de var otroligt välkomnande. Det måste ha varit en fantastisk upplevelse. Vad lärde du dig av dem? De lärde mig om sina traditioner och delade läckra hemlagade måltider. Det är så speciellt. Det är det bästa sättet att fördjupa sig i en kultur. Absolut. Jag kände att jag var en del av deras familj. Dessa minnen är ofta de mest uppskattade från resor. Jag håller helt med. Låt oss planera en resa tillsammans för att uppleva det. Lektion 31. Att fira vetenskap. Jag tror att det är viktigt att fira vetenskapens under med alla. Absolut. Vetenskapen påverkar våra liv på så många sätt. Ja, och att dela den spänningen kan inspirera andra. Det kan väcka intresse hos unga sinnen och uppmuntra lärande. Vad är några sätt vi kan fira vetenskap i vårt samhälle? Vi kan anordna evenemang eller workshops för att engagera människor i alla åldrar. Det är en bra idé. Praktiska aktiviteter kan göra det roligare. Ja. Låt oss brainstorma några aktiviteter som alla kan njuta av. Jag ser fram emot att komma igång med det här projektet tillsammans. Lektion 32. Lära sig engelska. Efter att jag hade lagt mig tittade jag på ett engelskspråkigt program. Det låter produktivt. Hur var det? Det var ganska engagerande. Det hjälpte verkligen med min lyssnarförmåga. Det är jättebra. Att titta på program kan vara ett roligt sätt att lära sig. Ja, och det utsätter mig för olika accenter och ordförråd. Fick du upp några nya fraser? Det gjorde jag. Jag skrev ner några som jag vill träna på.
Fantastisk! Låt oss använda dem i våra konversationer. Helt klart. Att träna tillsammans kommer att göra det ännu lättare. Lektion 33. Läckra smaker. Det låter intressant. Är det kryddigt? Inte för kryddig, men full av smaker som verkligen poppar upp. Det är perfekt. Jag älskar rätter som är smakrika utan att vara överväldigande. Exakt. Det gör måltiden trevlig för alla. Vilka ingredienser tror du att de använder för att uppnå den smaken? De använder ofta en blandning av örter och kryddor för att förhöja smaken. Jag skulle älska att lära mig mer om hur man lagar mat med dessa kryddor. Låt oss hitta ett recept och prova det tillsammans. Ja. Att laga mat tillsammans låter som en rolig plan. Lektion 34. Matinköp. Det låter perfekt. Vilken typ av ingredienser säljer det? De har en mängd olika färskvaror, spannmål och kryddor. Det är jättebra. Jag älskar att shoppa på ställen med stort utbud. Jag också. Det gör matlagningen så mycket roligare. Finns det några speciella ingredienser du hoppas hitta? Jag letar efter unika kryddor att experimentera med i min matlagning. Låt oss göra en lista över vad vi behöver innan vi går och handlar. Bra idé. Jag kan inte vänta med att se vad vi upptäcker. Det blir ett äventyr i mataffären. Lektion 35. Att ta sig till centrum. Vilken buss ska jag ta för att ta mig till centrum? Ja, du kan ta antingen buss 14 eller buss 22. Båda går dit. Det är till hjälp. Vet du hur ofta de springer? Buss 14 kommer var 10:e minut, medan buss 22 är lite mindre frekvent. Stor. Jag tror att jag åker buss 14 då. Bra val. Det brukar också vara mindre trångt. Perfekt. Jag vill se till att jag får en bekväm åktur. Säg till om du behöver fler tips inför din resa. Jag ska. Tack för din hjälp.